Hej på er och välkommen till en ny video av instruktioner. Idag tänkte jag göra en modellera som vi ska göra gemensamt. Det här är en riktigt speciell modellera som är väldigt enkelt att göra. En Smurfblå skulle jag kalla den för. Hur jag gjorde det visar jag strax alltså. Ja, bland förhållandet är 2:1, alltså dubbelt så mycket majsstärkelse som hårbalsam, beroende på hur mycket modellera ni vill göra. Jag använder nu 4 matskedar majsstärkelse. Och det betyder att det blir 2 matskedar med hårbalsam. Och så blandar jag ihop det hela. Nu ska jag ha i mitt livsmedelsfärg. Och så blandar jag det hela en gång till. Det här är så färdiga modelleran i blå utav hårbalsam och majsstärkelse som är riktigt häftig verkligen. Jag tror faktiskt inte att den skulle bli så bra. Färgen är himla bra, påminner mig så mycket om smurfarna. Därför kallar jag den för Smurfblå eller glasslera. Kanske är den Elsa-lera. Har ni någon bra idé för namnet så får ni jättegärna berätta om det i kommentarerna. Jag gillar verkligen den här. Superenkelt att göra. Bara 2 ingredienser. Och jag har lite färg på fingrarna. Men annars färgar läran inte av sig. Konsistensen kan man variera själv beroende på hur mycket majsstärkelse eller hårbalsam har i. Men alltså jag gillar den här verkligen riktigt mycket. Påminner mig lite om terapilära för att den flyter isär riktigt. Ja, jag är riktigt belåten verkligen över den här. Och om ni gillade den, ge mig en tumme upp. Lämna några fina kommentarer och glöm inte att prenumerera på vår kanal så ses vi nästa gång igen. Hej då!